Hej och välkomna till en ny video. Jag har snott Elias telefon den här gången, så nu kan jag göra en video. Boom! Vem är det? Hej! Så jag. Det där. Hej då! Hej! Nu är vi tillbaka. Och Mia snodde min telefon, som ni hörde. Det här är en väldigt special video. Det här kan man också säga att det är en liten special video. Jag kan säga en grej i alla fall. Avslöja en grej nu. Jag har ju en skärm. Fast jag vet inte om man kan säga skärm, men TV-skärm. Men nu har jag fixat en till datorn också. Så nu kommer, om ni inte visste så här datorn, men jag har fixat två skärmar. En TV-skärm och en till jättestor dataskärm kan man säga. Typ. Men det var en grej att jag har två skärmar nu. Så aj, vi kommer kunna köra två grejer samtidigt. Typ. Au. Så. Jag är fortfarande där för att du slog mig förut. jag slog i hans telefon. Ja. Och, fast jag tänkte säga att vi kommer ha lite sådär små intron i början. Ja. Om ni inte visste det så hörde ni vad Mia sa. Vi hade ett intro nu i början. Vi kommer typ vara ett random intro varje gång. Det där var något random intro. Jag bara klättrar upp dit som startar Mio. Förklara inte intro!